Då kör vi alla termer i första parentesen. Multipliceras med alla termer i den andra parentesen. Och Då har jag 2 x gånger x. Det blir två stycken x i kvadrat. 2 x gånger minus en tredjedel. Det blir minus 2 x tredjedelar. Sen har jag en halv gånger x. Det blir plus x halva. En halv gånger minus en tredjedel det blir minus och täljarna multiplicerat med varandra blir en etta. Nämnarna multiplicerat med varandra blir en sexa. Och Sen skulle jag addera här utanför x genom 6. Okay. Den där är ju någonting som jag har eh, kvar. Jag har två stycken x upphöjt till två. Sen får vi klura lite grann på det här, vad det här är. Här Måste jag försöka få det liknämnigt så jag förlänger så nämnaren här blir 6. Så det betyder att jag måste multiplicera. Jag kan ta och byta färg här. Jag måste multiplicera den täljaren eh, förlåt, den nämnaren med 2 och den täljaren med 2. Och där är det en 3 i vardag. Så vad får vi då då? Jo, då får vi minus 2 gånger 2. Det blir 4x. 6 delar plus 3x 6 delar. Minus 1 6 del plus x genom 6. Sådär. Okej, då sträcker vi lika med här. 2x uppåt till 2. Sådär. Sen tar jag minus 1 6 del. Sådär. För sen har jag då minus 4 stycken x 6 delar. Sen ska jag plussa på 3 x 6 delar och sen plussa på 1 x 6 delar så de tre de tar ut varandra och där har jag mitt slutliga svar.